Okej, nu ska jag visa hur jag får ihop en riktigt, riktigt god rätt på mindre än 20 minuter. Jag ska laga nasi goreng som är Indonesiens svar på pyttipanna. Nasi goreng betyder stekt ris på indonesiska. Och där gillar man att äta den här rätten till frukost, för man tar helt enkelt tillvara på gårdagens ris. Tänk att stekt ris kan bli så här mustigt och smakrikt. Och glöm inte att äggulan som är ovanpå gärna får rinna ut över riset som en liten extra sås. Och det här skulle jag säga är den perfekta vardagsrätten. Smaklig spis!